se julgranen alla julklapparna. Men August, vad är det? Så står han Jag bara att du skulle lyssna bättre på min MP3-spelare som är en julklapp. Men August, vad är det? Så står mun du har. Jag bara att du skulle äta lite mycket julgodis. Men säg nu lite. Och hur är det egentligen på mig? Jag är lite detektiv. Det är systemlösa. Har du sett Jesus? Nej. MP3-spelaren har min bästa julklapp, förutom slalomskidorna, men de visste inte att du skulle få. Jag tycker nästan att julen är bättre än en födelsedag. Julen är en födelsedag. Ja, det finns ju säkert många som fyller om på julafton. Men när det är fyller om på julen? Jag menar Jesus, fattar du väl? Vadå? Har du fått Jesus på hjärnan eller? Men du vet väl att det är flera jul för att Jesus föddes upp? Nej, det visste jag inte. Visste du inte det? Men kom då, så kan vi läsa om det i Bibeln. Men är det verkligen där att ni firar jul? Vi sa att vi ska ge mamma och pappa också ska höra på. Ja, jag tycker att det också. Mamma, pappa. Vi ska läsa om hur Jesus föddes. Vi lite säger att det är där vi firar jul. Så då tycker August att ni också kan höra på. Jag kan tyvärr inte. Jag håller på att fixa julmiddag. Och vi är ju redan ätit så mycket idag. Ja, men ingen Jansson. Då måste man ju ha på julen. Sida mamma. Jag håller på att samla ihop och plocka upp alla julklappspapper. Men snälla, ni kan väl göra en liten paus i julstöket. Så lovar ni hjälpa till sen. Eller hur, August? Ja, visst. Man borde göra sin största för oss ständigt. Okej då. Vid den tiden utfärdade kejsar Augustus en ordning om att hela världen skulle skattskrivas. Kejsar Augustus, det gör det. Kejsar Augustus, Augustus. Det var den första skattskrivningen och den hölls när Corinthus var ståthållare i syden. Alla gick då som skattskrivade sig, var och en till sin stad. Och Josef, som genom sin härkomst stod till Davids hus, begav sig från Nazaret i Galileen upp till Judeen, till Davids stad Betlehem, för att skattskriva sig tillsammans med Maria, till kronorna som väntade sitt barn. Så måste jag nog en dag sätta igång med att riva potatis i Jansons frestelse. Nej,
och jag som nu. Tänk på stackars Maria istället, som måste vara bra mycket stark. Yeah.
varit en häftig syn med alla änglarna från. Ja, jag kan riktigt höra inom mig. Så nu, ära höjden åt Gud och på jorden fred. På jorden fred, ja det kunde man väl verkligen önska. Det vore väl den allra bästa julklappen vi människor kunde ge varandra. Och vi som inte kan få fel mellan varandra i familjen på julafton. Förlåt, Birgitta. Det är jag som ska säga förlåt. Tack för dig. Det är din sådär. När änglarna hade farit ifrån dem och upp i himlen sa herdarna till varandra: du ska inte bättre än och se vad som har hänt och se om Herren låtit oss veta. Thank you.
hade detta bland oroar och hela Jerusalem med honom. Han samlade alla folkets överstepräster och skriftlärda och frågade var Messias skulle födas. De svarade, i Betlehem, i Judén till det står skrivet hos profeten. Du i Betlehem, i Juda land, är ingenlunda ringas bland hövdingar i Juda tid. Ifrån dig ska det komma en hövding, en herre för mitt folk Israel. Då kallade Herodes i hemligheten till sig stjärntydarna och förhörde sig noga om hur länge stjärnan har varit synlig. Sedan skickade han spiken. Vi ger dit och tar noga reda om allt barnet, sa han. Och underrätta mig när jag hittar honom, så kan jag också komma dit och hylla. Vadå? Ja, han tänkte att den där lille kungen ska ändå göra slut på. För det är jag som ska vara kung här och ingen annan. Och så här till den där kungen tillbaka sen du talar om vad Jesus fanns för den här eländiga. Nej, jag vet inte för att höra. Efter att ha lyssnat till kungen gav sig iväg och stjärnan som det hade sett upp i förhållet tills den slutligen stannade över platsen där barnet var. När det såg stjärnan fylls av stor glädje. De gick in i huset och där fanns barnet och Maria, hans mor, och föll ner i lörden. De öppnade sina kistor och räckte fram gåvor, guld och rökelse och myrra. I en dröm blev de sedan till och sagt att de inte återvände till Herodes och tog en annan väg hem till sitt land. Tack för alla fina gåvor. Thank you.